som ni ser här så är jag psykolog. Jag är också psykoterapeut. Det är ett gammalt system när psykologer skaffade sig 2 legitimationer. Och som en kollega lite skämsamt sa att det är bra om IVO drar in den ena har man ju kvar den andra då om man uppför sig illa. Men det är inte riktigt så det funkar. Men det här är enligt ett gammalt system, jag ska inte gå in på det, men det betyder alltså att jag har gått lite vidare utbildningar. Och så ser ni då att jag är med i vetenskap och folkbildning. Och jag vill faktiskt säga det här, ägnar mig åt lite värvning nästan, att jag har suttit i styrelsen, jag tror det är 5 år nu eller något sånt där. Och jag börjar känna mig gammal och seg. Och jag vill hemskt gärna få in någon annan psykolog i styrelsen som kan liksom ta över efter mig. Så att ni psykologer som eventuellt ser det här, kolla in WOF. Jag hoppas att ni redan är medlemmar, men är ni inte det, kolla in WOF. För vi behöver någon som månar om vetenskaplighet i styrelsen som också kan psykologi. Och varför behöver vi det? Jo, jag tycker nästan att det är så att det, som jag uppfattar det, det finns 2 områden där det är väldigt mycket pseudovetenskap. Det ena är nutrition och det andra det är psykologi. Så att det behövs någon som kan ha både nutrition och psykologi i styrelsen. Kanske inte en och samma person då. Så att ett litet call här att få in psykologer i styrelsen så kan jag pensionera mig och ta hand om min hund. Okej, vi ska prata om pseudovetenskap inom psykologi som jag då precis har förklarat är det finns mycket av detta. Och bluffmakare. För att det här, alltså psykologi verkar vara ett område där det är väldigt lätt att göra karriär som bedragare eller att man töjer ganska ordentligt på sanningen. Och lite skämtsamt här så har jag då anonymiserat några personer. Och det finns ett system, ni ser att några, en där inte anonymiserad. Och det är, Aschberg känner väl alla igen. Han är bara indirekt inblandad i detta. De som är anonymiserat anser jag har farit mer osanning. Och då ser ni, det är lite skämtsamt. Om ni känner igen den här gubben med cigarren så är det Freud. Jag kommer inte ta upp Freud idag. Det krävs många föreläsningar, men ni som kanske har läst debattartiklar i DN och även lyssnat på en podd i Svenska Dagbladet så diskuteras just detta att de gamla psykoanalytiska idéerna de har liksom ingen relevans för modern psykologi. Synnerhet inte för den kliniska psykologin att hjälpa folk. Va? Utan man får betrakta det som en lära. Detta sagt, det är en del som blir väldigt arga när vi påpekade detta inom WOF och det är de från det psykodynamiska hållet och det är lite synd därför att det finns evidens för psykodynamisk terapi som i och för sig har sina historiska rötter i Freud men de behandlingsmetoder som det finns evidens för har väldigt lite att göra med psykoanalysen. Men jag tog med honom ändå för att jag gillar att reta folk om inte annat. Men vad ska vi hinna med idag? Jo, en stor del av den psykologi som allmänheten får till livs är utan vetenskaplig grund eller så förvränger man existerande vetenskap eller drar enorma växlar på studier som inte har replikerats eller som är väldigt dåligt utförda. Det här skapar missuppfattningar. Det här kostar oss miljarder. Det kostar oss miljarder i att ibland tränger även den här pseudopsykologin ut i den riktiga vården. Men hur många här har till exempel hört talas om en bok som heter Omgiven av idioter? Ja, det glädde mig. Det var någon som inte räckte upp handen. Jag vet inte under vilken sten ni har sovit de senaste åren. Men ungefär var tionde svensk har köpt den boken. Den har sålt mer än Bibeln. Det är bara att räkna på hur många kronor det är, 700 000 böcker, låt oss säga 250 kronor. Och sen så säljs det föreläsningar
Och det här är inte den enda varianten utav vad jag nu kommer förklara är pseudopsykologi, utan det vimlar av personlighetstester, märkliga behandlingsformer, självhjälpsböcker som ibland kan ge en del bra råd men också sprider en hel del missuppfattningar och ibland faktiskt kan ge råd som är skadliga. Och det här förmedlas då av glada amatörer utan utbildning i ämnet. Eller folk som är skojare och skiljer mellan skojare och bedragare. Skojare, det är någon som liksom tänjer lite på sanningen. Ungefär som om jag ska köpa en begagnad bil så frågar jag, har de varit med om en krock? Så säger en skojare, nej. Han har nämligen varit med om 3 krockar. Det är inte direkt bedrägeri, men han, det är inte riktigt sant heller. Och det här orsakar också stort lidande och det ser vi som jobbar kliniskt ibland. För att folk kommer in till oss och har följt råd i självhjälpsböcker. Och de har ibland gått till personer som inte har ordentlig utbildning som då liksom användes av någon lärare som i värsta fall faktiskt kan ställa till det ordentligt. Och jag har faktiskt varit med om människor som har dött på grund av detta genom att de har haft depressioner eller stark ångest. Och haft en uppfattning om att det är något fel på dem som inte alls är något fel. Och de har framförallt inte fått riktig behandling, vilket hade kunnat hjälpa dem. Så att det handlar om liv och död ibland. Okej. Och vad jag kommer ta upp idag, men som en del av det är då personlighetstester. Och jag höll ju en föreläsning här, för jag tror det var 2 år sedan, om omgiven av idioter. Och det är personlighetstestet. Jag kommer ta upp det idag, men det är inte det enda jag kommer ta upp. Så ni som såg den föreläsningen, ni kanske blir lite uttråkade. Och samtidigt så kommer jag då inte hinna med allt som var fel med teorierna i den boken. Så det kan bli lite tunnare. Undrar om den inte kan finnas på nätet någonstans. Om inte, gå med i WOF, eller ni behöver ens göra det, gå in på WOFs hemsida så kan ni titta i en gammal artikel av Folkvett. Den finns uppe, tror jag, för allmän åskådan. Där jag i en 15-16 sidor går igenom varför han som skrev den boken blev utnämnd till årets förvillare. Så att informationen finns där, men jag kommer gå igenom en del. Och så måste jag säga det, därför att när jag höll en av de första föreläsningarna om pseudopsykologi så hörde jag sedan hur folk stod och pratade i baren och sa, är psykologi en vetenskap överhuvudtaget? Och det var ju inte riktigt det jag menade. Det är klart att det är en vetenskap. Och finns det bra forskning inom psykologi? Ja, det finns det. Vi vet ganska mycket nu. Och det är rätt häftigt att vara psykolog. För vi lever i en tid när det har hänt väldigt mycket. Vi vet väldigt mycket om de grundläggande mekanismerna som styr våra beteenden. Vi vet ganska mycket om hur vår hjärna processar material. Där finns det säkert väldigt mycket mer att lära sig, men vi vet några grundläggande principer. Vi vet lite mer om hur kemiska obalanser kan påverka oss och skador i hjärnan. Och vi har faktiskt väl fungerande psykologiska behandlingsmetoder som under 10 år nu har rekommenderats starkt av Socialstyrelsen. Och för de flesta ångestsyndrom till exempel så är då psykologiska behandlingsmetoder de som har bäst evidens, bäst effektstyrka och är det som man rekommenderar i första hand. Och även för en del andra åkommor, depression kan det fungera ibland med psykologisk behandling och listan är ganska lång. Så det har hänt mycket, det är kul att vara psykolog. Men det som många tror om psykologi, ja, det får bli så här eftersom jag inte kan ha rätt, bygger på pseudovetenskap och rena tankekullerbyttor. Det bygger på några enkla tankefel, missuppfattningar och i vissa fall dålig forskning som inte har replikerats. Och här är några vanliga pseudopsykologiska grepp. Jag läste när texten blev så liten där. Men exempelvis felaktigt hävda att något är baserat på vetenskap. Ni kommer få exempel på det. Anekdotisk bevisning. Det gjorde fantastisk skillnad för mig eller för min svägerska eller för min kompis. Va?
Ofta när man läser de här självhjälpsböckerna som inte är så seriösa så är det liksom historier om Kalle eller Kajsa som gjorde något mentalt trick och då så mådde de så mycket bättre. Va? Och det är möjligt att de mådde bättre, vi kan inte veta om de mådde bättre av det tricket. Men det är inte så som man kommer fram till god kunskap. Va? Det kallas för anekdotisk bevisföring. Man hävdar gärna att kritiker är elitister eller vill bevaka sina revir, så att när jag påpekar att någon som kallar sig för beteendevetare eller som på något sätt uttalar sig om psykologi, att ja, men, kära någon, du har i bästa fall gått gymnasiet. Du har överhuvudtaget inte läst någonting på högskolan. Ja, då är jag elitist. Och så anklagas jag för att försöka liksom, markera reviret för psykologer. Ja, ni får lita på mig. Det är inte därför. Jag blir irriterad därför att den här personen sprider dumheter. Och hade det varit en journalist, det finns väldigt duktiga vetenskapsjournalister till exempel, som hade skrivit samma saker, de har inte heller utbildning i psykologi, ja, då hade jag inte alls klagat. Och sen så använder man gärna titlar som får folk att tro att man har stor kunskap. Beteendevetare är en sån titel och jag tycker synd om de som faktiskt jag tycker kan kalla sig för beteendevetare. För man kan läsa beteendevetenskap på universitetet. Man sätter ofta ihop olika kurser som har med mänskligt beteende att göra. Man blir inte psykolog men man kan kunna ganska mycket. Men det är en icke-skyddad titel. Som jag sa i ett tidningsreportage, beteendevetare kan vem som helst kalla sig, även min dvärgpudel Flopsy. Så han är också en beteendevetare. Alla här är beteendevetare om ni vill. Och alla här är coacher om ni vill. Det är inte heller en skyddad titel. Alla här är KBT-terapeuter. Alla här är också samtalsterapeuter om ni vill. Och det finns ingenting i svensk lagstiftning som hindrar er från att öppna en låda på stan imorgon och behandla mycket svårt sjuka personer. Enda ni inte får göra är att behandla barn under 8 år. Och sen så får ni inte hypnotisera, men det gör folk ändå. Och den regeln kommer försvinna förmodligen i framtiden. Så att det här är väldigt vanligt att folk använder sådana här titlar. Sen, tyvärr, så är det väldigt ofta som folk överdriver eller faktiskt ljuger. Och använder sig till och med av skyddade titlar. Och jag kommer att ge ett exempel på det. Och sen vanliga grepp då, det är att man baserar sig på logiska felslut som allmänheten missar. Och här kommer jag ge några exempel. Och det första är kategorimisstaget. Nu är det så olyckligt att hade min dator börjat fungera här så hade jag ett extremt bra pedagogiskt exempel som inte funkar när jag har datorn i det här läget. Men ni får försöka hänga med ändå. Men vi börjar där. Kategorimisstaget, och det här är lite av ett experiment. Jag har inte riktigt försökt att verkligen sätta ner foten och berätta om det här när jag hållit såna här föreläsningar tidigare. Men jag funderade över, vad är den vanligaste missen som man gör när man blir lurad av många såna här sämre populärpsykologer? Eller ja, psykologer inom citationstecken då. Vad är det man gör där? Jo, man hittar på ett begrepp som oftast är en kategori och sen använder man det begreppet som förklaring till någon form av beteende. Och jag kommer förklara vad jag menar med det. Och så kan man marknadsföra detta. Antingen så tar man ett begrepp som redan finns eller också så hittar man på ett nytt begrepp. Och så kan man tjäna massvis med pengar, sälja böcker om hur man jobbar med just det här begreppet. Och exempel som vi har här, det är personlighetstester som vi kommer komma in på. Begrepp som självförtroende, begrepp som högkänslig person. Känner ni igen det? Det har varit väldigt inne de senaste åren. Okej, vi ska syna det. Och det kan hända att jag liksom slår in öppna dörrar.
Men ofta när jag förklarar det här så kliar sig folk i huvudet. Och jag vet inte om det beror på att jag är dålig på att förklara. Jag vet inte hur jag ska kunna förklara det bättre. Eller om det är nästan som... Det är någonting som är lite fel i våra huvuden. Där, att vi missar detta. Det är alltså att titta på ett begrepp som är oftast ett samlingsnamn för en typ av företeelser. Och sedan anser att detta samlingsnamn har ett förklaringsvärde. Och jag kommer förklara vad jag menar med ett förklaringsvärde. Och det finns ett annat ord som är närbesläktad som heter refiering. Som betyder förtingligande. Och det är att man använder ett begrepp till exempel om mentala processer. Och ger det som förklaring till någonting som i princip är samma sak. Exempelvis har vi begreppet aggression. Och då kan man få så här utsaga. Att du är arg beror på din aggression. Låter det vettigt? Ja, jag ser att några skakar på huvudet. Varför är det inte vettigt? Ja, det är ju synonymt, va? Okej, det där var ju inte särskilt svårt att inse. Och det här var faktiskt första gången jag fick spaning på det. Det var en av mina första klienter som för övrigt har gett mig tillstånd att citera vederbörande. Klienten kommer inrusande och säger: nu vet jag varför jag har så svårt att lita på folk. Jag saknar tillit. När personen hade varit på en dyr föreläsning om någon som pratade om tillit. Och han tänkte då att om han bättrar på sin tillit så kommer han bli bättre på att lita på folk. Vad är problemet här? Igen, det är en cirkeldefinition, va? Vad är tillit? Jo, det är att lita på folk. Här brukar folk vara med mig. Ja, nu kommer vi in på självförtroende. Och ni såg tidigare att jag inte mörkade hennes ansikte. Däremot så glömde jag stänga av min telefon. Ja, vi får fixa det sen. Och det här är ingen oärlig människa. Det här är en person som jag tror vill väldigt väl. Men tyvärr, väldigt mycket av vad hon bygger sina böcker på handlar om det här kategorimisstaget. Och jag har läst en av hennes böcker. Det finns bra råd där. Så ingen skugga på henne. Hon har ingen utbildning i psykologi. Hon har inte lyssnat på mina föreläsningar. Hon kunde inte veta detta. Men under många år nu så har vi psykologer fått beställningar ifrån klienter att vi ska fixa deras självkänsla. För om man fixar deras självkänsla så ska de ha lättare att våga söka jobb, tala, eller självförtroendet har vi, tala inför folk, våga prata med främmande människor, våga ta för sig lite mer, och så vidare och så vidare. Det som de tror ligger i vägen är att de har ett defekt självförtroende. Och då kliar man sig i huvudet som psykolog. För att det verkar alltså som de tänker att okej, jag går till psykologen och så finns det en liten manick i mitt huvud som heter självförtroende som psykologen ska skruva på. Och sen ska jag kunna tala inför folk och våga säga emot chefen och så vidare. Och nu tyvärr så hade jag ett sådant här pedagogiskt exempel på vad är ett självförtroende. Och eftersom jag inte kan använda mig av de här fina varianterna nu i PowerPoint så får ni facit direkt. Det blir inte lika pedagogiskt. Men jag kan peka. Vad är ett självförtroende? Jo, vi kan tänka oss att det kan innehålla de här delarna. Jag ber om ursäkt för min telefon. Att man vågar hålla tal, att man tänker att man duger, att man ser säker ut, man är kaxig mot chefen, man vågar söka en utbildning, man är stadig på handen, man står inte så här och skakar när man talar inför folk och så vidare. Det är vad folk kanske skulle vilja kategorisera som ett bra självförtroende. Men om vi då säger att orsaken till att jag håller tal, ser säker ut, är att jag har ett gott självförtroende, ger alltså... Att jag håller tal så säker ut, har vi precis fastslagit, är detsamma som självförtroende.
Alltså så säger vi att jag håller tal ser säker ut orsakar att jag håller tal och ser säker ut. Och några nickar, jag hoppas att det här går fram. För att ibland verkar det vara förtvivlat svårt för folk att se detta. Och man kan ju tycka att ja, men det där har ingen större betydelse. Jo, det har det. Det är alltså inget fel att använda ordet självförtroende, men man måste vara medveten om att detta är ett samlingsnamn för de här ingående delarna. Och då har det inget förklaringsvärde. Det här orsakas inte av mitt självförtroende, det är det som är mitt självförtroende. Och jag berättade för Gunilla här att jag ibland haft det riktigt jobbigt när jag har handlett studenter. Därför har jag haft studenter som har sagt den här personens symptom kan förklaras av att den här personen har en depression. Det är också tokigt. För vad är en depression? Ja, hur får man diagnosen depression? Jo, man kan ha sömnstörningar, man kan ha negativa tankar, suicidtankar, kanske till och med gör suicidförsök, minskar energi. Har man de här ingående variablerna i tillräckligt stor omfattning och tillräckligt lång tid så får man diagnosen depression. Det är ingen förklaring, det är en beskrivning. Och vad gör detta med oss att vi går på det här kategorimisstaget? Ja, väldigt massa ibland. Jag brukar säga att det är ungefär som att säga att regn och blåst orsakas av dåligt väder. Nej, det gör det inte. Det är dåligt väder. Hur ställer det här till det? Jo, det här lurar oss att vi har något defekt inom oss. Att det är något som är fel in i mitt huvud. Det är mitt självförtroende. Nej, det är det inte. Du är bara osäker och nervös i vissa situationer. Till exempel när du ska tala med okända. Till exempel när du ska våga söka ett nytt jobb och så vidare och så vidare. Och hur kan det vara mer hjälpsamt? Jo, för då vet man vad man ska jobba med. Då jobbar vi med att lära sig att hålla tal och lära sig att hantera den här osäkerheten och gå emot osäkerheten. Då har man plötsligt liksom gjort den här personen till en agent, någon som kan göra någonting. Men om man tror att man har ett defekt självförtroende, ja, då finns det risken att man tror att man måste fixa det här innan man gör de här grejerna. Och då kommer det ju aldrig bli bättre. Och sen kan det bli helt tokigt som den här kvinnan Mia Törnblom som jag då inte tycker är en bedragare utan hon verkar lite bara missat detta och där hon lurar sig själv. Hon ger folk rådet för hon har en uppfattning om att det finns någon gubbe inne hos oss som heter självförtroende och en annan gubbe som heter självkänsla. Och de här gubbarna mår inte så bra och då ska man liksom få de här gubbarna att må lite bättre. Så vad ger hon för råd? Jo, bland annat ställ dig i badrumsspegeln och säg till dig själv jag är härlig, jag är härlig. Jag tror man ska säga det 4 gånger, jag vet inte vad evidensen är just för det. Men vad handlar detta om? Jo, det är förmodligen någon tanke om att man ska boosta den här gubben, självförtroendet. Och jag är ledsen. Jag tror inte att man blir bättre på att hålla tal eller ta för sig i livet om man pratar in i spegeln och säger jag är härlig. Det finns till och med evidens för att det kan vara skadligt. Så att vi kommer tillbaka till det sen. Där blir det tokigt. Och det passiviserar folk. Och sen luras vi naturligtvis att köpa böcker och gå på föreläsningar om hur vi fixar vårt självförtroende. Sen måste jag säga att mycket det hon säger att vi ska göra för att fixa den här gubben i huvudet, det funkar. Det är bara det att inte gubben i huvudet som man fixar. Det är att man lär sig nya beteenden. Okej, annan populär grej. Högkänslig person. Känner ni igen det? Jättepoppis de senaste åren. Kommit böcker om det. Det liksom slogs upp. Nu har man upptäckt att det finns någonting som heter högkänsliga personer. Highly sensitive person. Nu förstår jag varför jag är så känslig. Jag är en highly sensitive person. Och det här är ju då en förespråkare för detta som kom på då att nu förstår jag vad det handlar om. Jag är en highly sensitive person. Det är precis som Märta Louise. Hon verkar ha en dragning till lite sådana här idéer. Men ja, good for her.
Och det här kan man tjäna mycket pengar på. Det här hittade vi på nätet alldeles nyligen. Här kan man gå en kurs till att bli högsensitiv, vad blir det? Highly sensitive person-terapeut på Österlen. Det kostar nästan 130 000 kronor, i och för sig inkmoms då. Alltså det, men det blir ändå 100 000 kronor ungefär. Och vilka är det som är kursledare? Jo, de säger själva att de är högsensitiva terapeuter. Folk betalar det här för att alltså gå en utbildning av två personer som det är väldigt troligt att de själva inte har någon utbildning utan de utnämnt sig själva till högsensitiva terapeuter. Hade de varit psykologer är jag ganska säker på att de hade skyltat med det. Och det vimlar av såna här kurser. Och det kan hända att folk tror att de verkligen får en riktig titel. Så det här är en annan sida av geschäftet. En massa kurser till folk som vill jobba med sånt här. Och vad är en högkänslig person? Ja, det är väl någon som är lite känsligare än genomsnittet, eller hur? Ja, det har väl alltid funnits. Det är ingenting man upptäckt, utan man hittar bara på ett namn. Och då borde det finnas en grupp som heter normalkänslig. Och så borde det finnas en annan grupp som är lite extra okänslig. Jag vet inte vilken grupp. Jag kanske är en lågkänslig person, jag har ingen aning. Undrar om jag behöver behandling för det. Men absolut, vad suger man till sig när man säljer in det begreppet? Jo, förmodligen ganska sköra personer. Så det är sköra personer, de som förmodligen uppfyller en del ångestdiagnoser till exempel, som kanske då går till de här högsensitiva terapeuterna. Ja, vi får ju hoppas att de har läst på lite och det verkar de inte ha gjort. Va? De har minst inte utbildning i det. Grit också sånt här jättepopulärt begrepp. Marknadsfördes hårt av en kvinna som heter Angela Duckworth. Och hon är, tror jag, hon är disputerad psykolog. Och det är egentligen inget fel på mycket av vad hon skriver. Alltså vad hon konstaterar är väl någonting som vi kunde misstänka, men man har gjort ordentlig forskning på det. Och det är att bara vara smart räcker inte. Det gäller att kunna hugga i. Och det gäller att kunna hugga i även när det känns trögt och kunna göra det under en längre tid. Det är det hon definierar som grit. Men där hamnar vi i samma läge. Anledningen till att Kalle inte kan hugga i är att han saknar grit. Och folk hör av sig till psykologer och vill att vi ska fixa Kalles grit. Va? Och kanske någon som märker att de har svårt att hugga i börjar deppa för att ja, det är uppenbart att de saknar grit. Istället bara för ja, men sätt igång och hugga i. Så att sånt här kan ställa till det. Det här är ju ganska harmlöst, men det säljer som tusan. Och det, ja. Jag tycker det är intressant att folk går på det om och om igen. Så vill ni tjäna mycket pengar, kalla er för något imponerande titel, hitta på ett begrepp som kan vara ett samlingsnamn för någonting. Och så kan ni prata om hur man fixar det som är de ingående delarna av det här begreppet. Tjäna massvis med pengar. Ja, nu kommer vi in på omgiven av idioter. Hur många här var på min förra föreläsning? Ja, inte så många. Det blir en liten snabb genomgång. Det här är alltså en bok som har sålt 700-800 000 exemplar i Sverige, sålt i hundratusentals exemplar utomlands. Vad är det den hävdar? Jo, att mänskligheten kan delas in i fyra olika personlighetstyper. De röda, blå, gröna och gula, och de har då olika egenskaper. Och nu menar jag att vi kommer in på rena skojerier. Författaren till de här böckerna har marknadsfört sig som beteendevetare. Och internationellt så har han marknadsfört sig som behavioral scientist. Om man är scientist, då tänker jag, då är man nog knuten till någon form av högskola eller universitet. Åtminstone är doktorand, helst disputerad. Men vi kollade detta. Han fanns inte med i LADOC. LADOC är alltså registret för i princip alla högskolor och universitet. Han har aldrig läst något. Han har inte ens varit inskriven på någon kurs.
Så eventuellt har han gått ut i gymnasiet, och får vi väl hoppas att han har gjort. Men det är lite förmätet då att kalla sig för beteendevetare eller vetenskapsman. Men det är så här det ofta går till, och vi har haft flera exempel på det här. Det var en kvinna som i och för sig var disputerad på Karolinska och gav ut en bok om att det är jättebra att äta syrad koreansk mat. Och det stämde ju att hon var disputerad på Karolinska, men hon var ju alltså ekonom och hade disputerat på någon organisationsförändring där. Va? Så att hon kunde inte mer medicin än vad jag kan, eller vilken annan lekman som helst. Va? Men det användes i marknadsföringen. Så det här är ett vanligt trick överhuvudtaget. Va? Och ja, evidensen för den syrade koreanska maten var ganska svag. Och sedan så hävdas det i boken att detta är vetenskap. Men det finns inte en enda publicerad studie i vetenskapliga tidskrifter på att det här personlighetstestet som boken bygger på är utvärderat. Inte en enda. Och det är faktiskt ganska anmärkningsvärt, för det är ett rätt allmänt spritt personlighetstest. Ingen har forskat ordentligt på det. Testet bygger på spekulationer i en bok från 1928, alltså en 100 år gammal bok, skriven av den här personen, William Moulton Marston. Han skrev Emotions of Normal People. Han var lite uppmärksammad på sin tid för att han levde ihop med två kvinnor. Jag tror till och med det finns någon sån här Netflix-program om honom. Han levde med sin älskarinna och sin fru, och de verkade tycka det var rätt okej. Okay, och det var lite anmärkningsvärt för 100 år sedan. Och han var psykolog för 100 år sedan, och han hittade på det här. Han tänkte sig att det finns psykonisk energi i våra nervceller, och beroende på hur denna psykoniska energi förmedlas mellan motoriska nervceller, som Marston kallar, ja, det har fallit bort, psykoner, bete sig människor på olika sätt, då får man olika personligheter. Ja, där spekulerade han fram bara. Det finns ingen psykonisk energi. Vi vet, ibland är det väldigt svårt att bevisa att något inte finns, men det här kan vi nästan säga, det här finns inte. Det är ingen psykonisk energi som far emellan nervcellerna. Det finns inga psykoner. Han bara tänkte sig att det kunde vara på det viset, och det... Så gjorde man under början av förra seklet. Freud lite samma sak, va? Spekulera hej vilt. Och det var okej på den tiden, men nu vet vi mer och vi har större krav på saker och ting. Och det här, jag ser dig, och det här väckte ingen större uppmärksamhet då heller. Det var ingen som brydde sig om det. Så att jag sa att han var känd för en sak, det var att han levde ihop med två kvinnor, men han är ännu mer känd nästan för det här. Wonder Woman! För han gick över till att författa serier. Så han låg bakom seriefiguren Wonder Woman. Det går han till historien för. Alltså personlighetsindelningen bygger på det, att de tänkte sig att det var så. Men Marston var ju förmodligen inspirerad av Jung, som hade liknande idéer om att mänskligheten delades upp i olika grundtyper. En sorts typologi. Jung ägnade sig inte heller åt forskning. Han är bara en lite mer känd funderare. Men det har inte heller någon relevans för modern vetenskaplig psykologi. Vi återkommer till Jung om vi har tid. Men den här teorin hade alltså inget vetenskapligt stöd 1928, absolut inte nu. Det är någon som heter Walter Clark som har faktiskt inte tagit reda på vem den filuren var. Men 1956 så gräver han upp den här boken och gör ett test baserat på den här personlighetsindelningen. Och det här marknadsförs framgångsrikt som DISC eller DISA. Och jag pratade faktiskt med systemets representant i Sverige för några år sedan då, när jag började undra vad är den här boken för någonting egentligen. Och han sa, nej, det finns ingen publicerad forskning. Så det tyckte jag var intressant. Men däremot så har Stiftelsen för tillämpad psykologi, som är en ideell stiftelse som är knuten, eller var förut knuten till Psykologförbundet, de utvärderar olika tester på marknaden. Och enligt en representant för de som hade utvärderat, som jag pratade med, sa hon att det var det sämsta de hade sett någonsin.
Och det här kan ni kolla, deras utvärdering. De är inte lika elaka som den här personen var när det här förmedlades verbalt till mig. Men, ja. Okej, men det kan ju vara så här att vi är de här olika personlighetstyperna även om den här teorin inte stämmer. Det är ju bra att ta reda på. Och då är vi ju redan inne på att det här har ju inget förklaringsvärde. Om jag säger till exempel att jag är en röd person. Hur är en röd person? Jo, det är någon som är lite sprallig och vill prata mycket. Ja, då är det inte att ja, nu förstår jag varför jag vill är sprallig och prata mycket. Jag är en röd person. Där har vi den här cirkelresonemanget igen. Men kategorisering har vi ju ibland. Det kan vara ganska praktiskt. Va? Bara vi inte liksom låter kategorin förklara sig själv. En kategorisering kan ju beskriva. Va? Fungerande kategorisering är ju till exempel att vi delar upp i långa människor och korta människor. Det är ganska praktiskt. För om jag tänker nu ska jag göra kläder för korta människor, ja, då gör jag lite mindre kläder. Och så gör jag större kläder för långa människor. Och de funkar ju. Du kan ju inte både vara en kort person och en lång person. Och vi kan dela in folk i intelligenta, normalbegåvade och svagbegåvade. Och det tycker folk säkert är obehagligt. Men sanningen är att hälften av Sveriges befolkning har en intelligenskvot under medel. Det tycker folk ofta är obehagligt att höra. Det är ändå fungerande klassificeringar. Men... och här är ett bra exempel då. Och jag hamnar väl precis där på liten person, för jag är under medellängd. Eller jag kanske hamnar på normal. Jag vet inte hur jag gör kategoriseringen. Men inte, nu vet jag varför jag är så kort. Jag är en liten person. På samma sätt, nu vet jag varför jag är så där sprallig. Jag är en röd person. Det blir liksom samma tokerier. Men det vore ju spännande om det faktiskt är så att det finns såna här personlighetstyper. Va? Det kan stämma även om den här teorin som du byggde på var tossig. Ja. Då ska vi fundera över detta. Va? Stämmer klassificeringen i färgteorin? Och då ska jag bara visa hur det ska kunna se ut då om man klassificerar folk. Så att här bestämmer vi oss för att folk som beter sig på ett visst sätt, och det är olika sätt, de kanske är impulsiva, känslomässiga, bla bla bla, jag kommer inte riktigt ihåg hur den här indelningen var. Ja, impulsiv, känslomässig, jag vet inte, håller på Sirius i fotboll, ingen aning. Och så de här, de är på ett annat sätt och det är olika beteenden här. Och det kan man ju ställa frågor om. Och så bestämmer vi oss att de som har de beteendena, de är blå, de andra är röda och så vidare. Och en fungerande klassificering, och det här kollar man väldigt noga när man gör såna här klassificeringar, för det gör man rätt ofta. Då ska det kunna se ut så här, att gul, ja den är helgul, blå är över, ja, mestadels blå. Det ska inte vara så att det är huller om buller. Då har vi en fungerande klassificering. Man brukar säga att det ska vara väldigt dålig kongruens, kallas det, emellan grupperna och god kongruens inom. Alltså det ska stämma överens. Där har man ett fungerande system. Och då är det ju så här tokigt att det här personlighetstestet är det ju inte forskat på då. Det får ju inte se ut på det här viset. Då har man ju inte lyckats med någon klassificering, eller hur? Ja, och det är inte forskat på det. Men vad säger Thomas Eriksson som har skrivit de här böckerna? Jo, man kan vara alla färger! Eller om det är så att man kan vara tre men inte fler. Och det blir jättejobbigt för han säger att han inte är grön. Och de gröna egenskaperna är en väldigt massa goda egenskaper. Så att de är han absolut inte då.
Han är både han är blå, röd och gul och 80% av alla människor i två färger. Han säger alltså själv att det här inte funkar. Vi vet inte om det funkar för det inte blir forskat, men han säger faktiskt att det inte funkar. Problemet är han kan inte tillräckligt mycket för att förstå att han just drog undan stolen på sig själv. På den här kategoriseringen och att han faktiskt själv har påvisat att den inte stämmer. Och vi ska vara glada för den här författarens skull och hans vägnar att den inte stämmer. För han är nämligen, man kan inte vara alla färger, det var fel, men man kan vara tre. Han är nämligen inte grön. Då ska jag berätta vad han inte är enligt den här boken. Gröna personer är vänliga. Han är alltså inte vänlig. De är lugna och de är pålitliga. Ja, men han kan ha rätt. De är hänsynsfulla, behagliga, tålmodiga, förutsägbara, stabila. De är lagspelare, diskreta, omtänksamma och goda lyssnare. Allt detta är alltså inte författaren. Ja. Det är lite jobbigt det där. Ska vi lita på författare som själv hävdar att han inte är pålitlig? Ja. Som sagt, tur för honom att det förmodligen inte ligger någonting i detta. Och tur för honom att han har lyckats tjäna miljoner. Alltså vi försökte räkna på det. Vi kom fram till att bara böckerna och föreläsningarna måste ha dragit in 100 miljoner kronor. Nu går ju inte allt ner i hans ficka. Det går till förlag, det går till talarförmedlingar. Men det blir nog några slantar över. Så att, alltså, det här är verkligen det här är en career opportunity. Det är betydligt bättre än en psykologlön. Och man slipper studieskulder dessutom. Ja, så där är ungefär som vem är din typ i tv-serien Vänner? Jag är mest Ross med lite Monica. Jag kan inte säga att det här är sämre, faktiskt. Det är ungefär på samma sätt, framförallt om man kan vara alla på en gång, eller nästan alla på en gång. Så jag vet inte vem jag är. Ross känner jag igen mig rätt mycket i. Ja, Monica är jag nog inte så mycket. Phoebe, det känner jag igen, framförallt när jag spelar gitarr. Och vad blir det för mer för problem här förutom att folk har lagt ut en massa pengar på det här och tror på det? Jo, alltså det här uppmuntrar till ett primitivt, som jag skulle säga ett infantilt tankefel som vi kallar för det fundamentala attributionsfelet. Att man gör någonting för det som man är. Och det är så här som små barn resonerar. Pappa vill inte ge mig godis. Pappa är dum. Det beror på att pappa är dum. Och sen när man börjar få en viss uppfattning kan sättas in i hur andra människor tänker. Vilket vi brukar göra när vi är någonstans mellan 3 och 5 år gamla. Då kan man börja förstå att det kan liksom finnas liksom att någon annan kan tänka på ett annat sätt och ett annat perspektiv än vad man själv har. Så att om man är på den nivån, då kanske det här testet funkar, jag vet inte. Men det här försämrar kommunikation. För man tar ju faktiskt inte reda på varför någon gör någonting. Utan han gör det för att han är röd, hon gör det för att hon är gul och så vidare. Och det här säljs ju in till massvis med företag. Och så sätter de ihop grupper. Och så kan de se, ja men gula funkar inte med röda. Du får inte vara här för du är ju för röd. Du får vara i en annan grupp eller... vi ska inte ha några röda på vårt jobb och så vidare. Alltså, det här kan faktiskt ställa till med stora problem och folk rekryteras till företag baserat på det här testet eller liknande tester. I synnerhet nu när den här boken har blivit en sån succé. Och då kommer vi också in på personlighetsbegreppet. Om ni kommer ihåg det här med kategorimisstaget. Vad är en personlighet? Är det någon här som är läkare? Nej, ingen som har dissekerat en hjärna. Hittar man en personlighet i hjärnan? Ja, möjligtvis då skulle man sitta lite varstans då. Det finns ingen liten gubbe i huvudet som heter personlighet. Vad är en personlighet? Jo, det är hur en människa beter sig. Så att liksom diskutera alltså vad man gör egentligen när man mäter personlighet, det är, ja, finns det liksom regelmässigheter i hur den här människan beter sig?
Finns det sådana test som är välbeforskade? Ja, det finns ett som kallas för The Big Five. Och där har man inte gjort så att man har börjat med att rita kartan och sen bestämt sig för att verkligheten ser ut som kartan. Utan man har börjat med att titta på verkligheten och sen ritat kartan så gott man har kunnat därefter. Och då har man kunnat se att folk har vissa egenskaper som tycks sitta i ganska mycket under livstiden. Men inte så där enastående mycket faktiskt. Och så att blir ni utsatta för någonting som bygger på Big Five, ja, då finns det ändå lite vetenskap inblandat. Därför man alltså använt sig av sådana här stora frågeformulär. Hur beter du dig i de här situationerna? Och sen har man kunnat se att det är vissa grejer som verkar gå igen hos folk. Va? Vissa egenskaper, men man delar inte in folk i olika typer utan egenskaper som ihärdighet till exempel. En person som är ihärdig som 18-åring har en lite större statistisk sannolikhet att vara ihärdig som 30-åring också och som 50-åring. Det är sånt man kan titta på. Men det är inte så att är jag ihärdig när jag är 18 så är jag med all säkerhet ihärdig när jag är 50. Och det handlar ju om att vad vi vet är att våra beteenden styrs väldigt mycket av omständigheterna runt omkring vår kontext. Och inte styrs av någon gubbe i huvudet som heter personlighet. Men vissa egenskaper tycks sitta i hos folk. Va? Men det är en helt annan sak. Och det här har jag nästan gått igenom. Ja, skolor färgtestar barn, inte för jag vet varför, men de gör det. Och allmänheten luras att försöka förstå sina närmaste med ren pseudovetenskap. Va? Så att när någon undrar vad är det för problem med min kar så läser de boken och så kommer de fram till att han är röd. Röda är sådana. Och där kan jag faktiskt säga, om man ska ge det här någon form av credit, att jag har faktiskt blivit förvånad. Vi pratade det här om att förstå att andra människor inte tänker som man själv. Att jag blir förvånad när vuxna människor faktiskt säger till mig att ja, jag läste den här boken och det slog mig. Andra människor tänker kanske på ett annat sätt. Och det kan hända, alltså för mig var det, men vad helskotta, du är ju liksom en vuxen människa. Men tydligen så är det här en här upplevelse. Så kan det finnas något gott med det här? Är det att folk faktiskt upptäcker att alla tänker inte på samma sätt? Jag ska bara ta upp ett annat test väldigt kortfattat. Som kallas för Myers-Briggs, bygger på Jungs idéer. Jung var också en sån här person från förra seklet, tidigt förra seklet, som satt och spekulerade på sin kammare och samarbetade med Freud från början. Inte heller liksom någon direkt forskning bakom, utan bara intressanta tankar kan man tycka, men inget forskningsstöd. Och han tänkte så också då att mänskligheten hade olika personligheter, ganska likt det här andra testet som vi gick igenom. Det är mer beforskat, men det betyder alltså att man har kollat om det överhuvudtaget funkar, och det funkar inte så där himla bra. Bland annat så har man då upptäckt att om man testar någon, låt oss säga när de är 18 år och sen testar de igen när de är 22, så är det mellan 39-76% som får ett helt annat resultat. Så att uppenbarligen så mäter det inte särskilt bra liksom hur en människa kommer att bete sig över tid. Va? Och sen är det ju så, som i alla såna här tester, att det är sådana här frågor som: tycker du om att träffa nya människor? Tycker du om att prata med folk? Om jag söker ett jobb som försäljare, inte kryssar jag för att nej, jag tycker inte om att träffa nya människor och jag hatar att prata med folk. Så att vi har ju det problemet också. Man är inte dummare än att man svarar så som det förväntas. Nu kommer vi in på de riktiga skojarna. Och jag var faktiskt tvungen att göra om det här när jag förstod att det här skulle livestreamas, därför att vi kommer faktiskt in på personen som jag kommer inte nämna den här personens namn,
Därför att jag vill inte bli stämd för förtal, för man kan nämligen bli stämd för förtal även om det man säger stämmer. Och det gör det. Jag har hur mycket fakta bakom här som helst. Men det här är ett exempel på hur illa det kan vara i Sverige. Och det är ett exempel på hur lätt det är att lura massmedia, hur lätt det är att lura allmänheten och vilka faror man utsätter människor för. Varför Aschberg är med på ett hörn här är att den här personen var med i en massa tv-program som Robert Aschberg hade. Det här är ju lite roligt, va? För Robert Aschberg är ju känd för att avslöja bedragare. Okej. Han var för 10 år sedan kanske Sveriges mest exponerade psykolog. Han var med i 3 dokusåpor som terapeut. Han var med i otaliga tidningsartiklar. Drev vad jag skulle vilja bedöma som den tidens största privata psykologföretag i Göteborg, förmodligen i hela Sverige. Här är bara ett litet axplock på alla de som jobbade där. Jag tror det var ytterligare 15-tal till. Han drev ett företag som annonserade om att de hade psykologer och psykoterapeuter. Han hade annonser på Eniro som såg ut så här. Här är hans bild och så står det, det går inte att se här, tillförlitlighet, legitimerad psykolog, legitimerad psykoterapeut. Det här företaget var också lite underligt, därför när man kollade om det är bolagsregistret eller när årsredovisningen tror jag det, så fanns det bara en anställd, nämligen han själv. Så var alla de här andra kommer in vet jag inte, men de var på hemsidan. Men de var affilierade med det här företaget. Okej, hur kommer jag på detta? Jo, det bör dyka upp personer på min mottagning som har gått i terapi i Göteborg och sagt att de har gått i KBT hos den kände psykologen Mr. X här. Då fanns det ett problem med det. Jag visste vem han var. Han var nästan jämngammal med mig. Vi hade varit på samma fester när vi var unga. Och jag hade väldigt bra koll på vilka som höll på med KBT i Sverige, i Göteborg, för det var inte många på den tiden. Och jag hade aldrig hört talas om att han gjorde det, så jag började ju luska i detta. Det var så jag liksom upptäckte det här. Men han var alltså, och då upptäcker jag att den här karen är med. Jag tittar inte på sådana dokusåpor, då hade jag upptäckt honom tidigare. Men han har alltså varit med i 3 dokusåpor. Han kallar sig för psykolog eller minst han annonserar med sin bild med namnet, med titlarna än under. Om man använder sökorden psykolog och psykoterapeut så landar man där. Jag hörde till och med att vårdcentraler skickade dit patienter. Vilka var de här då? Jo, de hade gått i utbildning hos honom. I hans metod som kallas för power thinking. Men eftersom det hade börjat bli inne med KBT då, så står det lite svårt att se, men det står att här står det kognitiv terapeut, här står det kognitiv, alla är kognitiva terapeuter. Ingen utav dem var psykolog. Ingen utav dem verkade ha någon psykologisk utbildning alls nästan. Utan vilka var det? Jo, det fick jag veta efter ett tag. Det var folk som hade köpt kursen hos honom. Och jag fick också veta att han gärna varvade kursdeltagare från sina patienter. Så efter 2-3 sessioner så säger han eller någon av de andra att hör du, jag tror att du skulle passa jättebra som terapeut. Vi har specialpris på den här kursen nu. Han hade massvis med sajter, en som hette Terapisnack. Tusentals personer som skrev in där och berättade om sina problem. Och ofta så slutade svaren med sök hjälp på vårt företag. Och det här har jag redan pratat om. Det fanns bara ett problem. Han var inte psykolog. Han hade inte, igen kollade jag i Ladok, inte en högskolepoäng i psykologi.
Inga legitimationer. Och här är det ett rent lagbrott. Va? Om man nu hävdar att han var legitimerad. Och det kan man naturligtvis diskutera. Om man har en bild på sig själv och så står det legitimerad psykolog under. Nej, men det här är lekmän som har gått en kort utbildning som kostar ganska mycket pengar hos en annan lekman. Det roliga var när jag började rota i det här så kontaktade jag tidningar och påpekade att den här killen har ingen utbildning alls. För han fick ju ofta vara med som expert både i tv och tidningar. Och då fick han reda på det så han ringde upp mig. Då hade jag sån himla tur att jag hade precis blivit hotad. Så jag hade en bandspelare beredd bredvid telefonen. Så jag har ett inspelat samtal med honom som väldigt snabbt, han ska skälla på mig, men det går över till att jag förhör honom. Och frågar, men hörru du, var har du gått din utbildning? Och då säger han, ja, jag har gått den i England. Jaha, på vilket universitet då? Ja, det var inget universitet. Jaha, vad var det då? Ja, nej, det var något annat. Jaha, vad var det för ställe? Vad hette det? Ja, jag kommer inte ihåg det just nu, säger han. Och det kan ju naturligtvis vara så att han har väldigt svåra minnesproblem. Men jag har ändå en ganska hyfsad uppfattning om att jag pluggade i 5 år på Stockholms universitet. Och sen ytterligare 2 eller 3 år, eller vad det var, ja, ni ser hur minnet är, här i Uppsala. Så naturligtvis, han kan ha svår amnesi. Sen visade det sig dessutom, det hade inte jag lyckats gräva fram, att han var ju dömd till fängelse tidigare. För att han hade hittat ett parti salmonella, smittat kött ihop med en kumpan och sålt det här köttet, märkt om det och sålt det till restauranger i Göteborg. Så det fick han sitta inne i 1,5 år för. Sen drev han teaterskola. Och sen plötsligt så dyker han upp som psykolog och psykoterapeut. Sådana här skojare finns. Det som är anmärkningsvärt i den här historien. Det tog alltså 4 år för oss att få stopp på det här. Det var 2 gånger som vi polisanmälde och polisen brydde sig inte om att utreda. 2 gånger så var det på väg in sådana här skandalreportage i Aftonbladet och Expressen. Men det stoppades i sista sekunden och vi vet fortfarande inte varför. Men en liten tidning i Göteborg som är ungefär som Situation Stockholm, som heter Faktum, vågade ta in ett reportage faktiskt av 2 WOF-medlemmar, tror jag det var. Amanda Duregård var den andra, som jag nu skäms för jag inte kommer ihåg namnet på, som borde få credits också. De hade gjort detta, tror jag, som något sorts examensarbete på Journalisthögskolan. Och fick till slut den här lilla tidningen att ta in det. Och eftersom det här var sökbart väldigt länge på nätet så dog verksamheten mer eller mindre. För där avslöjades det då att han inte hade någon utbildning, att det nästan var som en sekt. Och att han hade då suttit i fängelse. Det tog 4 år. Men vad som är anmärkningsvärt här är alltså att under en ganska lång period så är han i massmedia den mest exponerade psykologen. Tusentals personer har gått i någon form av behandling där. Och genom obekräftade uppgifter så har de haft suicidfall också. De har varit inne i vårdnadstvister. Det är fullständigt groteskt. Han lagförs inte och den enda tidningen som vågat in det här, det är den här lilla tidningen Faktum. Och han försökte stämma dem men fick inte rätt. Så här kan det se ut i Sverige. Och nu kommer vi in på det här. Det är fritt fram i Sverige för lekmannaterapeuter. I det här fallet kan man möjligtvis tycka att det till och med gick för långt rent lagmässigt. Eftersom om man så tycker kan man tycka att han menade att han själv var legitimerad. Och det är förbjudet. Men det är det enda regeln som finns i Sverige i princip. Så att jag sa att ni alla samtalsterapeuter, ni alla KBT-terapeuter, ni får behandla vem som helst, hur som helst, med vad som helst, förutom barn under 8 år. Svårt psykotiska, suicidala personer, självskadande. Det är bara att köra igång. Det är tillåtet enligt svensk lag. Du behöver inte gå någon psykologutbildning. Det är bara att sätta igång.
Och det här är vanliga titlar. Samtalsterapeut, coach, KBT-terapeut. Man kan utbilda sig till samtalsterapeut, men det är på privata institut där kvaliteten inte är säkrad. Samma sak med coachutbildningarna. KBT-terapeut brukar folk ofta kalla sig som har tagit en kortare grundläggande utbildning. En del av dem kan vara helt okej, men de är inte legitimerade. Det betyder också att man har inget skydd som patient, för då lyder de inte under hälso- och sjukvårdslagen. Så att sekretess gäller inte. Ingen patientskadeförsäkring och så vidare. Så vidare. Ja, jag ska snart sluta, men bara lite mer. Det finns hur mycket som helst av sånt här. Men jag kan tänka mig att ni börjar bli trötta. Här är lite mer poppsykologi. Positiva affirmationer. Och här kommer ju hon in igen, den här tjejen. Och den här boken till vänster, Lär dig leva. Jag pratar ju ogärna om sånt som jag inte tagit reda på något. Så här är beviset på att jag har läst böckerna. Den här har jag inte läst lika noggrant. Men, och det finns säkert bra råd i båda två. Men vad som är genomgående båda två, det är då att man ska hålla på med positiva affirmationer. Och det är väldigt populärt bland motivationsföreläsare och coacher. Vad är en positiv affirmation? Det är att man ska säga till sig själv, jag är en vinnare. Det här klarar jag. Jag är bäst. Jag är kanonbra. Okej. Och det där, vi hittar det ganska ofta inom idrottspsykologin också. Det är väldigt kul när man då forskar på någonting. Någonting som alla är säkra på att det här är bra. Vad händer då? Ja, nu ska jag faktiskt komma med en brasklapp här. Jag är inte säker på att den här studien har replikerats, men det här verkar rimligt. Och den här citeras ganska ofta. Att stoppa negativa tankar och ersätta dem med positiva är kontraindicerat. Det vill säga, vad de kom fram till är att de som redan tänker positivt, som kan rapportera att de till exempel känner sig starka eller trygga med att de ska klara en grej, de får faktiskt en liten positiv effekt av sådana affirmationer. Men de som går in i en situation som har negativa tankar, de presterar betydligt sämre om de försöker sig på positiva affirmationer. Så för de som förmodligen framförallt försöker med detta, så är det här rena giftet. Och då tycker ju många att ja, men det här stämmer ju inte. Jag vet många framgångsrika som tänker positivt. Ja, det här är förklaringen till varför det förmodligen inte funkar så bra att stoppa negativa tankar och ersätta dem med positiva. För att om jag säger till er att ni får absolut inte tänka på hoppande gröna grodor, vad händer då? När jag lyfter fingret så här, ni får inte tänka på hoppande gröna grodor. Hur många har tänkt på en grön groda? Ja, ni känner igen exemplet. Det är ganska svårt att stoppa tankar, i synnerhet när man tänker att jag får inte tänka den här tanken. Och framförallt så tappar man fokus på uppgiften. Det vill säga, jag gillar att spela tennis. Om jag går in i en tennismatch så ska jag serva och liksom, en ganska naturlig tanke är, hoppas att jag inte slår ett dubbelfel. Om jag då ska försöka slåss med den tanken och säga jag får inte tänka att jag slår ett dubbelfel. Jag ska tänka att jag är en vinnare. Jag ska tänka en vinnare. Hur mycket fokus har jag på att slå min serv? Inte särskilt mycket. Va? Man tappar fokus helt enkelt. Va? Och det här är ett exempel på vad man kan kalla för hörnare läget. Man blandar ihop oberoende och beroende variabel. Ja, väldigt många framgångsrika människor tänker positivt. Varför gör de det? Jo, de har haft positiva erfarenheter och därför positiva förväntningar. Konstigare än så är det inte. Va? Så att bli inte sura på er själva om ni tänker negativt. Men låt inte de tankarna stoppa er. Det är en annan sak. Men det är väldigt svårt att stoppa själva tanken. Så om ni tror att ni inte ska klara av någonting, gör det ändå. Förbered er naturligtvis ordentligt, men gör det ändå. Och efter ett tag kommer ni upptäcka att det går, och då kommer era negativa tankar minska. Och här måste jag säga att
Ja, i kognitiv terapi så lär man sig ifrågasätta tankar, men det är inte samma sak som att liksom, ja, jag ska tänka positivt. Det är att man upptäcker att man har en massa negativa förväntningar. Och väldigt mycket av vad man tror är verksamt, det är inte att man liksom lyckas skruva på de här tankarna inne i terapin, utan att folk får gå ut i verkligheten och verkligen testa, stämmer de här uppfattningarna jag har? Och om jag gör på det här viset, trots att jag har den här uppfattningen att det inte ska gå, det kanske går ändå, och det är så man förändrar detta. Och det är också en mycket längre process. Men bara så att folk förstår att jag menar inte att man inte ska ifrågasätta sina tankar. Men att bara försöka ersätta dem, det är en annan sak. Och så kan vi ta en sista grej här. Också ett exempel på sånt som får jättespridning. Den hade 30 miljoner visningar på TED Talk. Och det här var en kvinna som heter Amy Cuddy, tror jag hon heter, Cuddy, som, jag kommer inte ihåg exakt, men hon menade att om man ställde sig så här ett tag så kunde man se fysiologiska förändringar hos en människa, alltså på stresshormoner och så vidare, som gjorde att de mådde bättre och kände sig kaxigare. Så att man ska alltså stå så här innan en föreläsning, och gärna stå så under föreläsningen så känner man sig lite kaxigare. Och att det fanns fysiologiska mätbara responser. Och det här fick ett enormt genomslag, och jag ser fortfarande att en massa coacher säljer in där. Problemet är bara att man har försökt replikera det, och det har aldrig lyckats. Och det är flera gånger man har försökt replikera det. Och det här är ett annat exempel. Liksom, det här kan man ju säga, det var ju riktig forskning, men hon kanske bara hade tur som fick resultat den gången. Alla sådana resultat bygger på statistiska analyser. Många gånger nöjer man sig med att det finns bara en risk på 20 att det kan vara fel. Men ja, det kan ju varit det. Eller också var det något skumt med hur de gjorde det. Vi vet inte. Men det har inte gått att replikera. Och då kommer vi in på en annan sak. Man har konstaterat att det finns en replikationskris inom psykologin. Och det är inte bara inom psykologin, även medicin. Men när man gick igenom många studier, och en del studier har faktiskt varit väldigt uppmärksammade och hamnar i läroböcker, så visade det sig att mer än hälften av alla studier, ursäkta, har inte blivit replikerade, alltså inte kunnat upprepa resultaten. Det här är, tycker jag, det är egentligen en helt naturlig vetenskaplig process. Problemet är att om någon publicerar en studie som har intressanta resultat, det är jättespännande att man kan stå så här och förändra liksom sin kemi. De får väldigt mycket uppmärksamhet och hamnar ibland i läroböcker, framförallt i massmedia, långt innan de egentligen borde vara där. För att alla studier ska replikeras och replikeras och replikeras, och sen kan jag vara ganska säkra på det. Och en annan sak är nollresultat publiceras ofta inte. Det vill säga, har du replikerat en studie och du inte fick något resultat, ibland blir du inte publicerad, många gånger vill du inte publicera. Jag har själv varit med om att jag försökte replikera en berömd studie som inte hade replikerats. Och jag var jättenoggrann, och så fick jag nollresultat. Och då gjorde jag om den en gång till och fick nollresultat igen. Det var ingen effekt alls. Där handlade det om att folk skulle gå långsammare om de hade läst ord som var förknippade med ålderdom. Det finns en massa läroböcker. Det finns till och med Kahnemans bok Thinking Fast and Slow. Jag tror han har liksom fått göra en pudel för det nu. Gick inte att replikera. Och jag publicerade inte. Min handledare tyckte att det var ju tråkigt. Hade jag publicerat hade jag varit citerad som tusan nu. För att sen var det någon som publicerade att de fick nollresultat, och då blev det ett himla liv. Och den stackars professorn som då hade blivit ganska berömd på grund av det här experimentet, han mådde inte så bra då. Det var en del som pratade om fusk, men jag tror inte det. Han hade bara tur eller otur, kan man säga. Det råkade bli ett resultat just den gången. Men så kan det bli rent slumpmässigt. Men här har vi ett problem. Så, jag ska runda av nu. Så hur blev det på det här viset? Hur kommer det sig att de flesta som håller på med psykologi i massmedia, det är kanske fel att säga de flesta, för det har faktiskt blivit lite bättre de senaste åren, men det är fortfarande väldigt mycket sådant.
Jag menar, den här filuren till exempel som har skrivit Omgivna idioter, han får vara med i Morgonsoffan, han fick vara med i Fråga doktorn och prata om psykopati. Alltså det är ganska allvarliga grejer. Varför ringer de här? Ja. Det är så att massmedia kollar sällan om någon har utbildning. De kollar om du har varit med i massmedia. Har du skrivit en bok? Det märkte jag själv när jag skrev en bok. Att det plötsligt så tog folk med på allvar. Jag är inte alls en bättre psykolog bara för att ha skrivit en bok. Möjligtvis kan man säga att jag är en ihärdigare typ eftersom jag orkade skriva en bok. Va? Men det är något magiskt med det här. Har du skrivit en bok? Men framförallt har du redan varit med i massmedia, då ringer massmedia igen. Och då har vi någonting som jag hörde det på ett radioprogram. Jag kommer inte ihåg vem det var som myntade begreppet, men jag tycker det är så bra. Kaserngårdsprincipen. Och det funkar så här, om man tänker sig en kaserngård, alltså en militär inrättning, då har man stränga vakter i entrén. Och de kollar att du hör dit och så släpper de in dig. Men sen när du spatserar runt där inne på det här regementet, då tar ju alla för givet att de i entrén har kollat dig, så det är ingen som kollar. Och så här verkar det funka i massmedia. Att har du varit med i en dokusåpa, ja, då tror de att du är kollad, så då ringer Expressen. Och är du med i Expressen, ja, då ringer morgon-tv och så bara rullar det på. Va? Och till slut så får folk, även om det avslöjas att de inte har någon utbildning, ja, då har de så stor trovärdighet för alla känner igen dem från tv. Att massmedia är slarviga, och jag vet ganska mycket hur det går till. När de ska hitta en psykolog, till exempel en psykolog som pratar om par, om de inte vet någon, ja då googlar de. Och de kan träffa på vad som helst. Och hittar de då när de googlar att den här människan var med i ett tv-program, bra, honom eller henne tar vi. Och sen väljer de ju vad som är populärt, inte vad som är korrekt. De vill ha tittarsiffror. Jag har till och med pratat med producenter på public service. Det är tittarsiffror som gäller, inte något annat, va? Och det finns massvis med pengar att tjäna på detta. Talarförmedlingar, förlag, konsulter. Det omsätts hundratals miljoner, minst miljarder förmodligen på detta. Och sen har vi den här slappa svenska lagstiftningen som inte skyddar ganska sårbara människor från att hamna som terapeut som kanske inte kan någonting alls. Och som kan vara helt oseriös. Och sen, det här är bara en fråga jag ställer. Har vi ett speciellt förakt för akademisk expertis i Sverige? Det är en öppen fråga. För att jag funderar på det av andra anledningar. Jag är i Frankrike rätt mycket. Väldigt många politiker har gått, har liksom högskoleutbildningar där. En del går till och med på någon broilerskola i Paris. Men de är välutbildade. Och så tittar vi på våra politiker. Och då är det kors i taket om de har en magisterexamen. Och naturligtvis, man kan nog vara en bra politiker ändå. Men det är någonting i Sverige att vi bryr oss inte särskilt mycket om någon har examina. Och jag säger inte att människor som inte har examina inte har något att komma med. Men sannolikheten är större att någon som har en akademisk examen faktiskt kan, åtminstone det ämnet som de har examen i. Så vad kan vi göra? Ja, vi måste göra något åt massmedia, och det kanske vi har lyckats med lite. Det är ju sånt som WOF gör bland annat, vetenskap och folkbildning. Vi utser folkbildare, vi utser också förvillare och fäster uppmärksamhet på det här. Men sen de som håller på med HR, alltså human relations och konsultbranschen, de måste självsanera. Det är fullt med märkliga organisationskonsulter som säljer konstiga kurser. Och talarförmedlingarna, de håvar bara in pengar på det här tramset. Och bokförlagen, de verkar ge ut vilket skräp som helst. Den här killen, som jag inte kan säga vad han heter, som vi pratade om, han som hade sålt salmonella smittat kött, han gav ut en bok på Bonniers. Och han kallades för kognitiv terapeut där. Bonniers. Kom igen. Vi måste utbilda allmänheten i att det kan se ut på det här viset och få dem, ja, någon bra vetenskaplig grundutbildning redan i grundskolan kanske. Det är bara mina förslag. Och sen tror jag att psykologer,
när vi går in på psykologi, måste bli roligare och mer massmedietillvända. Och där har jag sett en förbättring. Vi har fått in några hyfsat duktiga psykologer som är med i morgonprogrammen. Och det var faktiskt en aktiv kamp att få massmedia att förstå att de kunde ringa liksom riktiga psykologer. Och då gäller det att hitta sådana som funkar i tv. Och vad som funkar i tv är tyvärr inte att vara 65 år och medelålders man. Så jag får liksom, I rest my case där. Utan vara typ i 40-årsåldern och hyfsat attraktiv. Det är så det funkar i massmedia. Men kan de något, då är det bra. Och så avslutar jag med det här och så kommer säkert en del bli arga. Jag kommer inte prata om detta. Men vi ska inte förhäva oss, vi som är psykologer. Det finns fortfarande en del psykologer som jobbar med psykoanalys. Och det får bli en annan föreläsning. Psykoanalys har ingen relevans för de behandlingsmetoder som rekommenderas nu av Socialstyrelsen. Freud ägnades inte åt vad vi skulle kalla för forskning. Det är tämligen bevisat att han också ljög om hur det gick för hans patienter. Så att ja, i klimatet som har nu skulle jag kalla honom för skojare. Som det var då så var han väl som väldigt många. Han satt på sin kammare och funderade. Men folk tror fortfarande på väldigt mycket såna här idéer. Och det ger ibland ganska tråkiga effekter. Om ni tänker på Sture Bergvall. Det är gamla freudianska idéer. Om han inte kunde redogöra rätt för morden, ja, det berodde det på att han hade trängt undan minnet. Och ju sämre han kunde redogöra för mordet, desto jobbigare måste det ha varit för honom eftersom han hade trängt undan det så mycket. Så att, ja, även psykologer får skämmas lite. Och nu får jag skämmas för jag har hållit på alldeles för länge. Tack så mycket!